circus. Jag lärde mig gå på händer och strax måste mamma se. Hon var den förnämsta publiken. 5 öre tog jag entré. Det hela var bara ett veskjul, men störde i minsta grand. Och cirkusens namn var präktigt. Den hette Tigerbrand. Succén var klappad och given. Parketten glad och förnöjd. Men cirkusartistens bana blev ganska brant och fördröjd. Rätt illa for han i världen och mager blev han och skral. Men 1, 2, 3, hur det kom sig, fick han upp en saltomortal. Då kom det ett pris. I våras kom där en medalj också. Det skulle ha glatt hans mor, men hon var inte hemma då. Hon reste så brått så vida. Hon bor i ett annat land. Långt bortom pris och medaljer och cirkus Tigerbrand.